Han behöver stöd i tunga tider. Jag får 100 kronor om jag dricker den här det här vinglaset med vinäger och 36 stycken flugor i. Jag tror att Joakim har vad som krävs. Har jag det? Ante! Du är som klippa i stormen. Plus det här vinglaset med 23 stycken blomflugor i. Plus att vi som betalar får en pungkula var. Ifall jag inte dricker upp det. Precis. Underbart, va? Det här kan vi ju sälja som Joakims fanclub exclusive klumps. Fast Joakim, det är bara 1, 2, 3 själv. Du har gjort färre saker på estet, det vet jag. Det var väl en tänk. Okej, Joakim, jag håller i det. Ja, men jag vet inte vad som är vad nu. Okej, men strunt samma. Spelar det någon roll? Jag håller för ögonen på. Vi tar det bra. Okay. Nu är allting bra. Vänta. Och så äter på den bra. Okej, Joakim. Om man ska äta, så ska man äta den bra. Okej. Men vad är vad? Är det här min ägare? Du känner väl för lukten. 1, 2, 3, ska jag hålla för ögonen. 1, 2, 3, ost! 1, 2, 3, ost. Det är en annan film som vi har släppt den. 1, 2, 3, ost. Och sen så nästa. Du har ett glas kvar nu. Joakim, du måste skölja ner det med det andra glaset. Funkar det? Var det det? Ja, det får dricka den om du vill. Det är slut, Joakim. Sorry, Joakim. Det är slut. Du får inte dricka mer. Va? Nej. Vad händer med den andra? Den där drack upp den andra. Ska vi dela på pengarna? Ja. Ja, men den... Din jävel som uppfann vinäger! Vad är det för jävla uppfinning, va? Helvete! Snälla, kan vi inte slå? Spara dem! Ta fram en hink! Eller vad som helst! Vänta. Jag plockar upp de goda delarna av Joakim. Snälla, vi lägger upp det på Tradera. På eBay. Okej, men måste man låta fylla dem i? Vad ska vi ha dem i? Ja, men jag tycker att det är jättefint som det är. Okej, men i min hand. Då längs. Titta, det finns på skåpluckorna också. Ja, men då finns det kvar. Ta ett kort av det där. Innehåll, ja, men det finns på film. Jag filmar konstant. Det här är ju väldigt vackert annars, Joakim. Gräddglass. Spydde jag upp en sån där? Nej, den låg nästan till.